Hallå? Hallå? Och det är jag, Kim. Hallå? Hallå, ja. Hallå? Du, det är Kåre Olsson här. Ja, hej. Du, det gällde en obetald kostnadsräkning för lagbrott och tillgrepp av våra containers här. Det är inte infört några pengar på vårt konto. Nej. Och vi har inte fått svar på våra brev. Nej. Nej. Stämmer. Ja, det stämmer. Jag frågar dig, är det något fel i huvudet på er eller vad håller ni på med? Nu förstår jag inte vad du menar. Nej. Och den typen av otrevligheter tycker jag inte heller är lämpliga. Va? Ska du prata om otrevligheter? Mm. Det ska du. Ni har trakasserat och förolämpat mig och min familj och du tar ordet förolämpningar i din mun. Mm. Av vilken anledning gör du det? Nej, då kan vi börja med lagstiftningen då. Är det en konstruktiv i det här ärendet? Ja, men jag har förklarat för dig vid flera samtal hur ett sånt här ärende handläggs. Jo, är lagstiftningen relevant i ärendet? Ja, det är klart att nej. Ja, vad har ni då lyft bort den för då? Ja, men jag förstår inte vad du menar med lyft bort. Lyft bort? Jag har förklarat för dig hur skadeståndsärendet handläggs. Ja. Och jag har förklarat för mig hur ni har agerat här i snart 11 års tid. Ja. Så jag frågar ytterligare en gång. Är det fel i huvudet på er? Kan ni inte läsa innantill? Mm. Men om du ska fortsätta den typen av otrevligheter... Otrevligheter? Du, jag tycker att sådana uttryck ska du bara inte nämna. Ni har trakasserat, ni har förolämpat min familj här i 11 års tid. Ni har begått ett mycket grovt lagbrott här. Jag har sänt in åtskilliga med brev och frågor som ni vägrar svara på. Ja, och jag har förklarat för dig hur ett sånt här ärende handlar. Ja, och jag har förklarat för dig vad som står i gällande lagstiftning gång på gång på gång. Mm. Tycker du det är trevligt att uppträda så här? Jag förstår inte vad du menar. Nej, du vill inte förstå. Det här är ju vänskapskorruption. Det är viktigare att skydda er själva och era kollegor än följa det som är inskrivet i svensk lagbok. Jag ska göra det mycket enkelt för dig, fast du förstår väl inte då heller. Varför tillgrep ni de här containerserna? Ja, men som jag sa, att ärendet är inte färdigberett. Jag har ju svar. Efter snart 11 år sedan är ärendet färdigberett. Nej, skadeståndsärendet är inte 11 år gammalt. Nej. Nej, det är det inte. Nej. Men det spelar väl ingen roll? Jo. Det är ju ni som har utfört rättsövergreppet. Men som sagt... Jo, men du, varför bestrider ni då inte kostnadsräkningen i tid? Han är ingen som helst moral i hejda eller hejda i kroppen. Det är en skadestånd, det är något helt annat. Det är inte alls ett helt annat. Ja. Ni visste att ni inte fick lov att göra det här rättsövergreppet. Vi har förlorat miljonbelopp i omsättning på det här. Och det bekommer inte dig. Ett jävla dugg. Och mina samtal har ju aldrig varit vettiga. Nej, ja. Nej. Varför? Jag frågar ytterligare. Skit i det här skadeståndskravet. Varför tillgrep ni containers? Nej, men som sagt, jag har inga... Nej, du är inte insatt i ärendet. Nej, inte på det sättet, nej. Nej, du är tar mig fan inte frisk. Det ska jag tala om för dig. Ja, men nu tycker jag faktiskt att jag avslutar samtalet. Ja, du, det är inget ovanligt för er att ni avbryter samtal, eller hur? Hallå? Hallå? Oh.